är på Candy World här nu. Vi har just hittat dricka för så här en krona, och det här är inklusive pant. Och sea salt flavor. Den kan, det tror den bara äcklig. Jag tror också det. Det här är ändå lychee. Och sen det här är så här mandarin. Frågan är ju varför det här inte har sålt. Ja, vad kort datum har de? Ja, det är för att de har gått ut. Så att, ingen har köpt dem. Ja. Den här verkar ju som att den är liksom från USA. Mm. Och då vet vi varför. Det är så mycket drickor. Det ser ut som olja. Inka-cola. Mm. Rapsolja flytande. Ja, men typ. Är det någon ny smak här? Det är sant. Men vad är det där? Är det där? Det där är ju någon annan. Det är litchi. Nej? Nej, lime. Pink är duschen. 45 spänn. Men den är rosa. Happy. Den ska jag ha. Så då köpte vi våra läsk för en krona styck. Min kommer inte finnas. Vi kan visa den. Terry Bogard. Och det där är havssalt. Havssalt, han är vattenman. Okej, okay. Okej. Okay. Min heter Orochi. Han är vattenman. Ja, och min, vad heter min? Iori. Litchi smak. Mm. Ska vi testa mandarin först? Mm. Okay. Sizzling. Jag smakar först då. Mm-hmm. Den såg inte jätteäck. Den var medioker. Alltså Fanta är godare. Men nu tänker vi att den kostar en krona. Okej, men den kostar annars 30 kronor. En krona supergod. Aldrig dricker något bättre. 30 kronor var inte så god, men en krona. Den var lite sur i eftersmaken. Men en krona, det är billigare än vatten. Vilket, och det, vi får ju tillbaka en krona när vi pantar den. Så vi får den gratis. Vi får den gratis, det är billigare än vatten. Ja, då var den jättegod. Nu kör vi lite litchi-smak. Litchi? Litchi. Den så suss ut. För den smakar som parfymlukt. Alltså den smakar parfym. Nej. Och ja, men så ni vet lavendel. Ja. Är det så lavendel? Jag gillar inte lavendel. Det var inte så, den är så blaskig så det smakar inte. Men lite så här, lite parfym, lite fläder också. Ja, det gjorde det bättre. Jag kände bara parfym. Det smakar blomma. Nej, jo. Det smakar verkligen blomma. Jag trodde den skulle vara god. Nu saltvatten. Så saltvatten. Tänk så är det den godaste, för den smakar typ så här sockerdrickan eller någonting bättre. Jag lovar. Alltså den var inte så äcklig. Men vad smakar den då? Alltså jag får lite smör och smaken. Oj! Nej men sisalt. Ja. Nej men usch! Nej men så äcklig var den inte. Nej men alltså, bara lukten av den. Alltså det smak, det är verkligen Och det är verkligen smörpopcorn. Nej, alltså det där kommer inte jag klara av. Smakar likadant. Mandariner var godare. Men mandariner Vi borde ju ha köpt lime också. Vad var det där? Det där var ju inte, man kan ju inte kalla det havssalt. Det smakar ju smör. Ja. Men det kanske lät äckligare än sea salt. Det gör det för dock. Ja, men då gör man inte ens att dricka, eller? Nej, jag skulle säga att... Mandarinen var jättegod. Mandarinen var goda. Ja, sen litchi. Fast nej, jag tyckte ändå litchi var äckligare än den här. Nej. Jag dricker hellre den här. Men hallå, någon av oss måste ju gå in och köpa lime. Det fanns en lime. Ska jag gå in och köpa lime? Men måste alla hänga med? Vill ni sitta och snacka med kameran så får ni göra det. Men jag ska gå in och köpa lime. Får jag testa min pappa eller vill du vara med på det?
Jag vill vara med på kaffe. Okej, men jag kan öppna min kaviar. Den här är redan smakad. Men vad är, alltså du bara sätter den liksom i munnen och så. Den här då? Ja. Alltså det är kaviar. Det är kaviar. Men det är bara, alltså man bara häller, man kan hälla dem i handen så här. Mm. För annars om man häller dem så här, som en flaska, då brukar de så fastna typ runt kanten och så kloggas de igen. Jag vet inte, jag tänkte, oj vad lätt den är. Vi säger att ingen har öppnat den tidigare. Men gud, har någon öppnat den? Kommer jag bli förgiftad? Men det är i alla fall kaviar. Det är typ mina favoritgodisar. Thank you. Nu ska jag... Det är bara... Visst är den goda? Eller jag gillar ju kolla smaken. Finns andra smaker också. Jag tycker det är så gott när de är mjuka. Men alltså, vem har öppnat den här? Den här borde ju inte följa med. Det här är ju liksom... Nej. Det är så hallå. Nej, ska det vara sånt här lock som är kvar? Och så är det bilen där borta. Den här med typ, som är typ rosa. Oj! Den var målig. Oj, den var jättesnygg. Men vad är det för bilmärke? Nej, man kan ha något. Om man kan filma den. Oj, om man filmar de här random människorna. Nu kommer det. Det ser så kul ut att man ser man mobilen framför massorna. Mobilen står uppe på massor av chipspåsar. Just det. Hallå Saga, ja. Kolla in den där rosa bilen, den ska vara snygg. Ja. Har ni bara stått och snackat om den utan att visa kameran? Vi har visat. Och jag ska filma lite ur random tanter. Kolla, okej, jag gick och köpte nu lime. Och den heter Kyo. Okej, men jag köpte också nästa papi. Nej, men jag köpte papi och jag var tvungen. För papi och papi håller ihop. Okej, det där var så cringe. Papi och papi håller ihop. Och sen köpte jag den här också, för den här vill jag smaka. Ja, melonen. Men den har ju massor av bitar. Men borde vi sätta en bild? Så här, thumbnail. Men nu har vi öppnat. Ja, men de här, men de där... Papi Roller. Nu känns det jättefel att äta den här. Det är så mycket värre. Okej. Okay. Nu vill inte sitta och slicka på den här. Var det god? Det smakar inte bara surt, det smakar inte kola. Jaha, den heter Extreme Roller. Har du visat hur den ser ut? Okej, ska vi öppna den här nu? Åh, papi banana. Squeeze me. Alltså, det är så sust det här märket. Jag öppnar den medan, så du kan ju öppna den där. Nej, men jag tänkte så här, om vi ska ha någon tumnagel eller någonting. Ja, vi kan ha med pappisarna. Pappi. Eller, jo, sea salt flavor. Vi måste har den bitar i? Ja, den har bitar i. Det var därför. Och det är som typ bättre än aloe vera, jag vet det. Och så här, det är inte så här, för jag har smakat sådana bitar som är typ så här kokos. Ja, nej, det är inte kokos. Nej, okay. Ja. Alltså jag känner stanken från den här just nu. Alltså jag vill kräkas när jag bara tänkte lukta. Alltså det är värst, alltså smör, popcorn, verkligen. Men det står sea salt. Vänta, får jag bara kolla så att den är. Jag tänkte bara så att vi inte har snackat här. Eller det är dock sant. Det måste vi testa allting om igen. Hur ska vi ordna det här? Eva, vill du hålla massor av drickor där bak? Jag kan hålla två stycken. Ja. Ser vi alla bra ut? Super. Supersnygga. Ni bara, ja, bra. Och jag bara... Supersnygga, hot, ready for the day. Vill du ha med en papi roller så är jag med en papi banana. Ja, då har vi skrivit upp dem. Squeeze me. Okay. Här kommer jag då. Ska vi kolla hur det är? Nu ser oss vi bara... Sitter helt frusna i bilen. Bara. Vilken cool kid. Man får inte filma folk. Lime flavor. Oj. Den luktar ju inte smör. Den smakar typ blaskig, jätte blaskig Sprite. Och den hade typ någon konstig liten efter, eller det var typ någon såhär... Ja, men det var ju samma sak med mandarinen också, de var ju såhär super. Alltså den är ju ändå god liksom så, men mandarinen är ju godast. Nej, den här.
Det är, de besvarar en besk. De är jättegoda, men det är inte vanligt. Jag måste typ ta handsprit. Gillar du den här kniden? Nej, jag tyckte den var liksom för sur. Och har du handsprit? I have handsprit. Ska vi hälla lite i drickorna? Det här borde vi visa före vi äter någonting egentligen. Vi är redan testat typ allting. Vi bara... Ska man sprita lite händer? Rena händer. Oj, vilka bergskor. Va? Vilka bär i skolan han hade. Han har neon. Det är en unge som är kort. Åh, och snäll med sin mamma, en kram åt henne. Ja, som har så här värsta, alltså svarta skor med neongröna snören. Och sen så här en hoodie. Med så här, över kepsen. Och sen har han så här, när man så här color swatchar, vad heter det? När man dopp tie-dye. Mm. Det är som en så här tie-dye-tröja. Squeeze me. Oj, it says. Så hur ska vi göra det här då? Man kan ju så här. Nu är spritat. Ja, nu har vi spritat. Ska jag spara? Oj, vad ska jag vänta på er? Ska jag... Ja, vänta. Det här är som så här limpistol. Oj, det är limpistol på riktigt. Det är så här trådar som flyger. Alltså. Men Saga. Ja. Min rinner. Vad ska jag göra åt att din rinner? Vad smakar det? Lite banan. Ja, men ändå inte. Och lite artificiellt medel. Tropical fruit. Jag tyckte den var god. Vänta, jag måste ta lite till. Jag måste ta lite till. Nej, det där var inte. Du gillade inte den? Nej. Kommer det något? Skämtar du? Det står 50 ml. Ja, men den är inte slut. Det kanske bara behöver... Det är verkligen så hot glue. Mm. Ja. Det ser ut som hot glue också. Ja, vi kanske skulle ha visat också hur det ser ut, ja. Sur banan. Den smaken skulle jag aldrig ha tänkt att... Att papi banana smakar. Papi banana smakar banan. Det står faktiskt tropical fruitsmak. Men varför är det typ så här ingenting i den? Kato, melon, 25% melon juice with nata de coco. Okej, det kanske var kokosnöt. Alltså, vad står det där nere? Det står ju kokosgelé på svenska. Mm, det är nog det. Vad blev det här för mobilgäng här nu? Men jag måste ju få kolla. Nu har vi real time guys framför kameran. Jag tänkte säga att nu har vi så här skärmfri tid, hörni. Nej, men jag vill åka förbi Ica och köpa någonting. Vad vill du köpa? Du är hungrig. De hade corn för 3 för 20. Det är svinbilligt. Ja. Det är därför kollar jag min mobil. Melon coconut. Visa korken. Melon coconut with a little cute face. Oj, det är lite. Tänk oss att det var kolsyra. This is my vape. No. Hoppas Adam ser den här videon och blir jätterädd. Att man skämtar och sånt där också. Har den här också sånt? Nej. Åh, oh, för sånt. Vadå? Jag var rädd för att han hade sån där. Ja, min lilla kaviar har du. Alltså. Eller var det sån här du menar? Alltså man bara, hallå. Och man kan ju bara dra bort den. Nu är jag redo. Okej, okay, nu ska vi testa melon kato. Var den god? Den var jättegod. Var den det? Och de där bitarna blev som melonbitar. Ja, det var så. Men den var jättegod. Den där var så mycket godare än jordgubbe. Jag testade jordgubbe en gång och den var jättesöt. Och hade det varit aloe vera bitar hade det varit jättegott. Vad tycker du? Jag har lite svårt med kokosbitar. Jag har svårt med liksom klumparna. Mm. Men själva vätskan? Den var god. Ja. Mm. Jag älskar ju klumpar allmänt. Det var typ lite slow motion på de här. Mm. Vad tror du jag menar? Ja, att det tar aloe vera tid. Är liksom, den går ju rakt igenom. De här liksom så här. De är lite sega. Mm. Men ska vi rata allting då? Men vad kostade den här då? Den här kostar 19 spänn. Mm. Vi kan ju säga att den där smördrickan, den är på last place tycker jag. Alltså jag tycker inte det. Jag tycker inte det. Jag tycker att det är en absolut minus 5,3. Okej. Okay. Om vi alla säger 1 av 10, eller så här 1 av 10 liksom. 1 av 10.
0 av 10 typ. Ja, 0 alltså. Men ändå en 2 tänker jag. Mm. Den var inte så äcklig. Om man tycker om smörsmak, verkligen smörsmak, då tänker jag att... Men vem gör det? Alltså vem älskar smörsmak? Ja, det finns säkert folk. Men alltså, jag höll på att säga min pappa, men han tittar säkert på den här videon och bara... Men hade han gillat en smördricka så tog han smör på. Nej, inte en dricka tror jag. Nej, det är det jag menar. Alltså, så är fine om det. Alltså, jag älskar väl typ smörpopcorn och saker som smakar smör, men i dricka... Den är weird. Mm, okay. Och sen är den är inte fettig, för det är ju en dricka. Ja. Så att det blir verkligen artificiell smörsmak. Fattar så hade den varit fettig. Alltså, man fick säga strävt. Okej, den där då. Lychee smak. Den smakar nästan fläder. Vad smakar den typ igen? Jag skulle säga nästan en 3 eller 4. Men jag skulle ändå sätta typ så här en 5. Och så den är helt okej. Jag hade kunnat liksom, alltså jag hade inte köpt den igen, men jag hade kunnat dricka den igen. 3 eller 4. En 3. Men det är kanske en 4. Men den är inte god, men den är inte äcklig. Mm. Mandarin. Åh, mandarin var bäst. Mm. Den typen så här, men den får ju inte, alltså, kanske en 7. Mm-hmm. 7-8. För nu var den där jättegod efter man hade druckat. Ja, men typen, men jag ger typ ändå lite en 5 och den där en 7. Mm. Jag tänkte, men en 8-9, för den var ändå... Mm. Och lime. Hoppas ingen var så här uppe. den är en 5 för mig. Den är mid. Den här är godare än den. Den här är en 3. Den var inte god. Typ en 3-4. Och sen den här. Den där var faktiskt jättegod. Den här skulle jag lägga 8 av 10 också. Och jag skulle sätta typ en 9. Mm. Jag sätter 7, men det är bara liksom konsistensen på klumparna. Men om det bara skulle vara saften. Jaha, nej, men då var den ganska söt. Då kan den vara 8. Hade det varit aloe vera klumpar, alltså då hade det typ varit en 10 av 10. Då hade jag köpt den hela tiden. Mm. Och aloe vera borde göra en melonsmak. Men den finns säkert på... Vart vi ska? Puppy roller. Den har bara Athena smakat. Ni får smaka. Men den, alltså, den var lite så här boring. Jag hade velat ha så här cola smak. Mm. Alltså den var typ en 3. För att alltså, jag kommer antagligen checka upp den, för jag kommer vara uttråkad på vägen hem. Den smakar typ bara sur. Och pappi. Banana. Ja. Och den gillar jag. Jag skulle säga 3-4. Alltså konsistensen är ju en 10. Det är ju dock sant. Ja. Konsistensen är ju en 10. Smaken är ju... Det är 4-5. Nej, men smaken tycker jag var 2. Men konsistensen tar upp den till en 4-5. Nej, konsistensen tar upp den då till typ en 8. Tänk den där i melonsmak. I den här smaken. Tänk vad gott. Och så lite... Pappi AB. Alltså inte drickan i banan utan... Nej. Melon i... Min kaviar. Får 10 av 10 som alltid älskar den här. Den var inte god. Får jag smaka den? Ja. Jag trodde du skulle så här hålla upp den. Alltså, kastade du inte bara in dem? Men jag gjorde ju det, men de åkte inte in. Jag vill ha mer. De åkte bort. Okej, det här är bra godis. Visst. Mm. Men 25 spänn för det där lilla. Ja. En... Vi är så bra på det här, okej. Men alltså dock tänk ändå att liksom såhär, alltså man tänker såhär, de här två, de här tre egentligen är dyrare än melondrickan. Alla de här styck är dyrare än melondrickan, alltså det är så inte värt egentligen. Eller ja. Men ja, vad man är sugen på. Okej, klockan är 16:30 redan. 15:30. Klockan är 16:30. Ja, men en timme till då. Ja. Sen ska jag äta middag och spa. Hejdå! Kan vi inte köra med den där, eller är det olagligt? Det är inte olagligt att köra med den. Inte synen. Men jag tror den kommer rasa. Aha. Men du får vara beredd att ta emot den. Okej? Okay? Mm. Fortsätter käka sina fiskram. Jag bara... Och vad var det där för arm? Och sen, vi tar inte på någon radio, tack. För att då kommer vi bli copyright. Jag var ändå beredd. Ja. Hej då. Hallå. Mm-hmm. Hallå, jag kan sitta.